tanka min rymdraket för att flyga till en planet. Att åka med ljusets hastighet, det är det bästa som jag vet. Jag siktar mot stjärnorna, mot stjärnorna, och jag tänker på Lucia och på tärnorna. Det är lite främmande men ganska spännande att fira julen så här. Att jag hittar rätt till Vintergatan 51. Jag ska fixa en rymdstation, för där har skett en explosion. Jag siktar mot stjärnorna, mot stjärnorna, och jag tänker på Lucia och på tärnorna. Det är lite främmande men ganska spännande att fira julen så här. Rymden den kryllar av farliga monster, då måste man ta till tuffare konster. Flyga i cirklar och snurra och dyka, ni kan lita på mig.